All night. All night. Oh my goodness. Okay. Minecraft time! It's Minecraft time! Hejsan allihopa, det är Simon och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag står bara med dig där hemma för mig. Det var fint. Och välkomna tillbaka ska ni vara till min Minecraft-värld, till mitt Minecraft-hus! Där jag idag tänker att vi ska ge oss ut på lite äventyr. Vi behöver nämligen en specifik sak. För att jag vill bygga någonting fruktansvärt dumt. Här borta, på den här lilla ön som du ser där. Det är ju grisön. För att det var en gris där. Min första gris jag fångade bodde på den ön. Och då kom jag på att jag skulle vilja bygga som ett litet grismonument. Ett grismonument. Lite som liksom hästmonumentet vi har här. Fast en gris då. Ja, det vill jag göra. Och jag ska även tänka att jag ska bygga någon form av skånsk flagga någonstans. Så som ni kan se här så har jag då delat upp mina får nu. Så nu är de i fyra olika hagar. Så vi har röda får, vi har gula får. Och sen vill jag då ha rosa får. Men den enda färgen jag hade var lila. Jävla ljud. Man hör ingenting fåren, ni skriker. Den enda färgen jag hade var lila. Men som ni kan se så är ju lila inte ens nära grisarnas färg. Det är ju fel. Det behöver vara rosa får. Och jag tror inte att jag bara kan para en lila och en vit och får rosa, för jag tror att lila kommer dominera, vilket gör att det blir ett lila får som kommer ut. Och jag vill inte ha fler lila får, för jag vet inte riktigt vad jag ska använda lila till. Men jag har ingen rosa färg, så jag kan inte färga dem rosa. Så att jag måste ju ge mig ut och hitta rosa färg. Vi har googlat, och det är någon rosa tulpan man behöver för att göra rosa färg. Ja, det är dagens uppdrag. Okej, jag tror jag är redo att ge mig ut. Jag tror inte jag har glömt någonting nu. Mat behöver jag med mig. Vad har vi för någonting? Vi har ju massa kött. Jag kommer ge mig ut på en resa. Borde jag ta med mig en häst kanske? Lava trä, det är du och jag nu. Off we go! Ge mig mitt svärd. Farväl my snuppnose people! Jag vet att det ska finnas biomes där det finns svin mycket blommor. Och vi har ju inte riktigt det här. Så att jag antar att det är det jag är ute efter. Vi får väl se helt enkelt. Kan jag rida över vatten med min häst? Tvek, jag tror jag ramlar av då. Jag menar, de här... Oj. De där blir lila tror jag. Jag tror det är så ni har hemma. Eller? Vad blir du? Huh? Vänta, kan du bli... Oh, pink! Vi hittar för fan det direkt! Jag har redan hittat det, jag löste det! Det fanns andra blommor som också kunde bli rosa. Well, nu behöver jag egentligen inte ge mig ut på äventyr. Men jag är redan redo nu. Jag har redan tänkt att det här skulle bli ett utforskningsavsnitt. Och jävlar, det går inte riktigt att rida här. Du fuckar ur. Det går ju mycket snabbare framåt med hästar när man har en häst med sig. Men de är ju... Nu kommer jag inte förbi här. Jag är inte säker på att jag kan rida genom vattnet. Nej, det kan de inte. Kom här, kom hit. Kan du komma hit? Framåt hästen! Det är bra! Kämpa! Framåt! Kom igen, en liten bit till. Liten bit till bara. Så, och sen så... Upp på kanten här nu. Upp på kanten. Upp på kanten. Inte den kanten, men okej. Okay. Upp på kanten. Så, mycket bra. För de här... Är det... Vad blir de här? Blir de här också rosa? Vi hade fan liknande som blir lila. Nu är det kväll också. Det är inte bra. Vad blir ni? Precis, de här blir ju lila färg. Det är ju inte vad jag vill ha. Vad är min häst nu? Lava! Ah shit. Åh nej, det är kväll. Lava är försvunnen. Var är lava någonstans? Lava! Åh nej. Man ska ju inte ta med sig hästarna ut alltså. Där är du. Okej. Det här är värdelöst! Du är värdelös! Vi kommer ju ingenstans. Det är för mycket träd. Och jävlar, här är det ett hål. Här kan vi inte rida. This is chaos. Jag kan inte riktigt styra den här hästen. Jag får lite panik. Kan du hoppa upp här? Vi måste se upp, lava. Det är fullt med snösk överallt. Gå till stis. Jag kan göra vit färg. Eller vad är detta? Nej! Nej! Låt mig vara. Låt mig och lava vara. Försvinn! Aj, aj, aj! Bort. Jag är inte helt säker på var jag är på väg någonstans. Upp, upp, upp. Man rider oss lite för snabbt. Jag hinner liksom knappt... Lava! Spring! Den vill vi ha med oss. Ah! Vi måste framåt. Hjälp! Jag ser ljus. Snoppnäsor! Där är snoppnäsor! Lava, vi måste ta oss över här på något sätt. Hur fan ska det här gå till? Du kan ju simma när det är sånt här. Här. Okej, jag kan kunna komma över här. Det kan bara inte simma när det är djupt. Okej, men det är ju bra. Kör, lava, kör! Framåt, full fart. Du är inte snabb. Det kan man ju verkligen inte säga. Fruktansvärt långsamt. Det är såhär ferns. Jag vet inte vad jag kan göra med dem. Men jag tar dem. De kan säkert användas till någonting. De gick inte använda dem som... Oj, nej, lava. Det var inte meningen. Förlåt. Förlåt, lava. Oj, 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 oj. Okej, vi ska till snoppnäsarna och ta skydd. Här är det. Snopp. Oj.
Det är creepers. Yeah! Akta dig för håret! Akta dig för håret! Ah! Snubbnos people! Vad gör du ute? Gå in, det är farligt! Det är snöskrot omkring! Vad är en sån klocka? Man ska kunna ringa in här. Oh my lord. Varför tar jag med mig hästen? Ah, oh nej! Oh nej, oh nej, oh nej, oh nej. Det kommer att vara skelett. Ah shit. Ah shit. Ah shit. Vad ska jag göra av dig? Jag behöver bygga in min häst någonstans. Yeah, kom igen, lava! Vad ska vi ta vägen? Var ska jag bygga in där någonstans? Det finns liksom inget riktigt bra spot. Här är inte fyskam om du bara stannar här nu. Jag tror du är fast här nu. Okej, lava. Jag kommer komma tillbaka. Du får bara stanna här så länge. Rym inte. Aj, som fan. Du, låt snoppnäsan vara. Låt snoppisen vara. Bort, bort, bort. Var är er klocka? Jag måste ringa in här. Var är er stadsklocka? Jag vet att ni har en, jag vet bara inte var den är. Unit, där är den, jag ser den. You need to be protected. Gå in i era hus. In i husen, in i husen. I shall protect you. Ah, oh, fuck, ah, oh, shit. Åh, oh, nej, åh, oh, nej, åh, oh, nej. Jag måste ha sin i ett hus. Släpp in mig här. Vad gör du? Stoppar dina händer innanför dörren. Bort med dig. Jag kommer inte kunna sova. Det är alldeles för mycket snott. Nej, de har tagit en snoppnäsa. De har tagit en snoppnäsa. I failed the snoppnoses. Åh, nej. Kan jag sova? Okej, vad har ni? Ni är på tats. Vi tar... Jag tar med mig detta. Pumpa fröna kan jag faktiskt få behålla. Nej. Nej, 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 nej. Kan du inte gå härifrån? Nej. Det här är snoppnäsarna. Det är skuggsnoppnäsar. Inte här i snoppnäsestaden. Du får inte förstöra för snoppnäsar. Oh, där är en till. Åh, nej. Åh, nej, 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 oj, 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 oj. Jag är ledsen, snoppnäsarna. Det var inte mitt fel. Jag försökte stoppa dem. Okej, men jag reparerar skadan. Finns det något mer kul här som man vill ha? Var det här inne jag var precis? Det var det. Okej, nu ska vi utforska den här staden. Länge sedan jag var hälsa på snoppnäsor förutom mina egna. Oj, här samlar ni vatten, ja. Vad har ni mer? Den ska vi ha. Den ska vi absolut ha. Skorna får ni gärna behålla, för de behöver inte. Oj, ursäkta mig. Hej, vad har du för någonting? Leather pants died. Hur gör man det? Kan man färga sina leather pants? Fancy! Give me those! Tackar, jag tackar och bugar. Väldigt fint, det ser de ut på då. Inte för att de har så bra protection. Fancy pants! Kung fancy pants! De är väl säkert skitdåliga. Vad har de? 2 armor. De har ju 5. Men de är jävligt snygga. Hur har ni tänkt här? Ursäkta, snoppnäsan. Hej, vill du förklara den här grejen? Du verkar inte vara the brightest faktiskt, så att det förklarar ett och annat. Jag hjälper väl er, I guess. Ja, du har varit inlåst här, ja. Ja, jag förstår. Varför har de låst in dig? Ja, du försvann direkt. Finns något värdefullt här inne? Massa bär. Det är bra. Någon sa att jag kunde plantera dem runt mitt hus, så då kommer allt snusk låta mig vara. Eftersom det är giftiga buskar, de här sweet berry bushes. Och det är ju ett bra tips, jag behöver en jävla massa buskar. Vad vill du? Har du något... Hallå? Ja, du vill ingenting då. Vad är det här som ni bygger? Alltså, varför gör ni det här? Det är ju sån luckor, men vad ska man... Ska man stå här inne? Jag förstår inte riktigt syftet med dem. Jävlar vad ni har mycket kistor. Det är mest mat i för sig, men... Jag är inte den som är den. Jag tackar jag till mat också. Jag behöver det. På tal om mat så behöver jag äta at this point. Har ni mer gottis att erbjuda? Alltså, det har ju varit väldigt... Jag har fått väldigt mycket so far. Ni har ju mycket mat som helst, det är helt sjukt. Ni är riktiga bärsamlare. Okej, lava, jag tror vi beger oss vidare. Vi lämnar dessa snoppnäsor. Var tar vi vägen härnäst? Jag antar att vi fortsätter upp här längs strömmen av vatten. Jag skulle fortfarande vilja hitta en biom med bara massa blommor. För jag menar, då får vi alla möjliga färger, tänker jag. Eller? Jag tänker att det är den biomen måste vara till för. Att man ska kunna samla färg. Vad använder man annars blommorna till? Jag ser en... Där är inte snoppnäsestad. Har jag varit där? Är det den snoppnäsestaden jag kom till... När jag åkte runt, eller är det ny? Jag vet inte, detta måste undersökas! Jag måste rida runt eller skit! Åh, nej, det börjar bli kväll igen. Och lava! Vi har en long distance kvar! Åh, kom igen! Nej, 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 nej! Hopp, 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 hopp,
Här är de här. Är det dessa? Oh my goodness, det är de här. Det var de här jag letade. Nu fixar jag rosa färg i vilket fall. Men det var de här jag såg att jag behövde. De rosa tulpanerna. Då har jag ändå officiellt lyckats med mitt uppdrag att hitta dem. Jag ser snosk attackera snoppnäsarna. Snoskisar! Bort! Låt snoppnose people var! Jag är snoppnosekung! Snoppnäsekonungen! Lava, försvinn inte nu, du snäll. Jag ser en häxa. Har jag så jag kan göra en spann. Det är exakt. Det är precis, jag har precis jag kan göra en spann. Det wastear jag för sig min sista metall. Men vi kör. Man ska tydligen kunna mjölka kossorna. Om jag tar en spann så här. Okej. Okay. Så att om hon förgiftar mig nu. Then I will be fine, tror jag. Okej. Okay. Jag är redo att möta dig, häx. Häxsnosket. Det kommer jag snusk. Nej. Okej. Okay. Jag måste bara döda häxan först. Okej. Okay. Hur häller jag det på mig själv? Okej. Okay. I'm healed! Jag måste hämta flaskan där nere. Ge mig flaskan! Yes! Nu ska du dö! Intens! Jag tar med mjölk från här nu. Oh, hej! Tack så mycket! Var är lava någonstans? Lava! Är du okej? Var är du någonstans? Åh, nej, den goddamn horse. Var är du? Där är du. Okej, mycket bra. Har jag varit här? Jag tror jag har varit här. Kan det inte bli dag så att ni dör? Åh, lord. Nej. Släpp i mig! Ja, den snöpp näsan. Då vill inte heller byta någonting. Bort! Nej! Måste äta mer. Nej! Dö! Jag skulle äta så jag kan släppa in snusket. Kan det inte bara bli dag? Va? Ni har dödat en snoppnäsa! En snusk! En stackars snoppnäsan! Åh nej! Oh my goodness, okej. Oh shit. Nej, kusan akta, nej kusan. Oj. Oh my lord. Oh, jag läser snabbt näsan, men du var drabbad, du är sjuk. Den sista nu här. Mycket XP i alla fall. Det där var intens. Jag kan säga att det var här jag var när jag... Jag har ju varit här innan uppenbarligen. Då när jag skulle ta mig hem till mitt hus och vi liksom passerade allt möjligt skit. Swamp och hela grejen. Då är jag ganska säker på att jag var här. Nu är ju frågan hur jag kommer hem härifrån. Alltså när jag försökte ta mig hem förra gången. Då tror jag reste på det där hållet. Och då hamnar vi fruktansvärt fel. Gud, det här är värsta bergen också. Men det ska vi inte upp på. Nej. Oj, vad har du för jobb? Hallå? Trades. Okej, du är en butcher. Hur gör man så att någon blir en butcher? Inte riktigt för att jag egentligen vill byta till mig saker. Jag har så att jag klarar mig, men ändå. Okej, nu kommer det här att jag måste hitta min häst. Var kan min häst vara? Var lämnade jag hästen ens? Jag har lämnat hästen här borta. Eller? Lava 2! Var är du någonstans? Där är du. Mycket bra. Nej, gå inte ifrån mig nu. Stopp. Okej, jag kom därifrån. Det var det här misstaget jag gjorde förra gången. Just det. Då gick jag liksom, istället för att gå snett hitåt. Då gick jag rakt fram och hamnade jättefel. Det ska jag inte göra om. Vi ska inte göra om det misstaget. De är så svårstyrda. De blir lite yr i huvudet nästan. Well, det är ju en dense forest måste man säga. Jag vet inte riktigt var jag är, men jag... Ja, nu är vi uppe i träden, det ska vi inte vara. Ner på marken, lava. Vi måste hem och lämna det loot. Och färga får för tusan. Vi har får att färga! Det är som att reda genom en hinderbana. Jag hoppas jag är på väg åt rätt håll nu. Jag har faktiskt ingen aning. Vänta, här är det ju... Här är ett swamp. Det är ju inte rätt. Det ska ju inte vara... Vi ska inte ha swamp här. Då är vi inte hemma. Okej, through the swamp, I guess. Fan, det gick inte. Lava, tillbaka till kanten, lava. Okay. Det här skulle jag också vilja ha med mig hem. Nu måste jag kasta någonting mer. Jag måste kasta saker hela tiden. Well, melonerna har vi svin mycket av hemma. Så det kan vi kasta. Det här borde vi kunna använda för att dekorera.
vårt hus. Återigen, jag behöver mer textures på mitt hus för att det saknas. Det är lite väl platt. Jag tänker att det här är inte dumt. De här liksom klätterväxt eller whatever. Usch, sumpvatten. Vi är i sumpvatten. Så vi ska ju över här, I guess. Kom igen, framåt. Okej, är detta rätt väg hem? Jag har ingen aning. Jag vet inte riktigt var vi är. Vänta, här skulle kunna vara... Det kan vara denna byn jag tog mina snoppnäsor från. Jag är inte säker dock. Är vi nära vattnet? Inte speciellt. Is this close to home? Det känns inte som det. Det här... Nej. Det är det inte. Det här är inte mina... Det här är inte samma snoppnäsor. Hallå snoppnäsorna! Än så länge har jag inte hittat någonting. Jag känner inte igen att jag skulle varit här dock. Men de har inte en enda kista. Var har ni alla era belongings? Var är allt gottis? Det finns ingenting här. Det är tomt. Det är tomt! Det finns inte en enda kista. Vad är ni för snoppnäs som inte samlar på saker? Det är inte en enda kista! Varför är det grejen? Snoppnäsarna! Varför samlar ni inte på saker? Ja, du har ett fint hus då. Det måste jag verkligen medge. Har jag varit här? Jo, visst har jag varit här. Det här vill jag ju ha. Jag vill ju ha det här. Sorry, snoppnäsarna. Jag måste få med mig någonting. Jag har nog varit här, tror jag. Alltså, snoppnäsarna är definitivt dags to go inside nu. Gå in och lägg er, snoppnäsarna. Jag måste också lägga mig någonstans. Snoppnäsarna, vad gör ni ute? Gå och lägg er! Aj. Snoppnäsarna, gå inte ut, gå in. Varför sysslar ni med? Hoppala. Åh, hjälp. Jag måste inside. I need to go inside. Nej, jag skulle bara äta och så råkar jag öppna dörren. Oh my lord, okej. Oh, intense. Där, let the snoppnose people be. Spring in, vad gör du ute? Var är mitt hem någonstans? Det vet jag inte heller. Jag har ju uppenbarligen varit här tidigare, vilket inte bådar gott. Lava! Var är du? Lava är försvunnen. Var är den? Jag hittar inte den. Lava! Oh, där är du. Oh my goodness, thank you! Vad du står och hänger med Big Mama Snoppnose, det är bra. Där är du, you stupid horse. Kom här. Vi måste ta oss hem. Var fan har jag mina hemkoordinater? Jag måste kolla. 750 minus 350 är mina hemkoordinater. Åh jävlar, jag är ju ganska långt bort. Jag är väldigt långt bort. Jag ska ju 350 blocks på det här hållet. Jag måste rita på helt fel håll. Åh gud. Oj. Nej! Vi kommer inte förbi alla lava. Vi måste hitta en annan väg. Jag kände väl när jag hittade swampet så kände jag nej, det här är inte rätt. Det ska inte vara ett swamp nära där vi bor. Jag är på rätt väg nu, jag hoppas det. Vi får väl se. Vi får väl säga om vi hittar hem. Snälla någon träden. Släpp förbi mig. Jag orkar inte. Var det här vi korsade innan? Det kan vara det. Jag är inte säker. Jag känner allting ser likadant ut. Alla de här. Det är ju bara träd. Det är träd och det är vatten. Ja det kan jag kan vara var som helst. Jag vet inte hur stor den här biomen är. Det kan vara hur stor som helst. Men det kan vara på rätt spår. Jag vet faktiskt inte. Vi får väl rida och se. Yes. Jag är hemma. I am home. I found my way home. Det var inte så långt. Kändes som det skulle vara svinlångt. Okej. Okay. Över här. Kom igen lava. Kämpa. My snoppnose people! I am back! And I bring fantastic loot! Jag känner att jag måste skapa mer jobb åt mina snoppnäsor så att det blir fler. Jag vill ha en hel stad. Jag vill ha typ fan 20-50 stycken. Åh nej. Nu rymmer de allihopa här. Åh herregud. Så att hålla de här djuren på plats. Så, in där, du ska också in där, så, plats på det här, så, nej, du ska in här, så, in, oh, herregud, in med dig, nej, in med er, längre in, så, herregud, this chaos, in med dig, hallå fåren, jag kommer med rosa färg nu, hej, kom här. Det är bra. Så. Nu är det en vit där inne. Men förhoppningsvis blir det rosa om jag matar dem här. Har jag något här på mig? Nej, det har jag inte. Okej, jag har varit och hämtat gottis i min odling. Jävlar. Nu spårar det. Grisarna, jag vet att ni ska para er. Ni alla, för jag behöver mat. Så att här har ni chickens. Para er. Mycket bra. All them babies. We need them. Because I need to eat. Nu kommer det bli kaos här. Du får. Och där. Så.
Små pink bebis! Nu kommer vi kunna bygga vårt grismonument i nästa avsnitt. Yes! Jag är så taggad på dig. Tack så mycket för att du tittade på. Tyckte videon var rolig. Om du gjorde det kanske du vill säga en video till. Jag har varit ut två stycken till dig här. Ett stort tack till er som like, kommenterar, delar med mig. Och prenumerera på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig. Och kanalen, hoppas jag verkligen vet. Så får du ta hand om Anna King. Ska man att jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses för när vi ses. Hej!